Howie. Jag har en massa projekt igång just nu. Och det är faktiskt vissa av dem som jag borde tagit först. Men så blev det inte. Jag kan inte vänta med att få sätta mina fettiga och svettiga fingrar i den här maskinen. Jag tycker uppriktigt att det ska bli så sjukt kul att plocka isär den här. Om du tycker likadant så häng med. Sätt gärna en tumme upp. Prenumererar du inte på kanalen så gör det. Det glömmer jag alltid att säga. Så att, se till att du prenumererar på kanalen. Och trycka även på den där klockan så får du en sån... när det kommer en ny film. Och pinne. Hopp! Den här motorn är ju från min... vad var det nu? Jordfräs. 01 heter den. Och tanken är att den här ska bli toppskick. Den hade i princip inget kompressionstryck. Jag tänker att vi ska försöka ta ett nytt kompressionstest på den om vi kan. Så därför ska vi börja med att plocka av den här. Men annars... åh, det går trögt. Den här maskinen ska sitta på min jordfräs som ska bli... jag brukar säga Sveriges snyggaste jordfräs. Men jag är ju en sån där kille som lackerar saker och ting och håller på. Så den här kommer förmodligen inte att klippa någon mer jord eller kultivera eller vända eller vad det heter. Däremot så kommer den att stå här och skina. Eller någon annanstans och skina. Ska vi plocka sen den? Det gör vi. Ja. Om man vill börja meka med sånt här så är det vettigt att köpa sig en sån här sats med lite tum prylar. Och då menar jag inte sån tum som ni ska sätta. Eller om ni vill alltså då förstås. Utan jag menar tumstorlekar. Därför att detta är en amerikan. Och amerikaner, de ska ju alltid vara på tvären. Eller det vet jag inte. Men i det här fallet så är de det. För alla gängar är tumma. Eller tumme. Och alla bultskallar som är tum. Så nu är vi inne och rotar med motorn. Då är det tum. Punkt. När vi kommer utanför motorn på karossen så är den byggt i Norge. Och i Norge använder man metriska. Så att jag har köpt en sån här sats. Och den innehåller lite blandat smått och gott. Och så heter det ju naturligtvis inget vettigt. Det heter inte som hemma, det heter 13, utan då heter det en halv tum. Eller 11,32 delar. Men det kvittar. Nu ska vi skruva isär den här. Jag tänker vi börja med det. Jag ska zooma in här så att ni är med på det jag skruvar på. Missar jag vid något tillfälle så ja, ber om ursäkt. Vi zoomar in lite på den här. Jag är ju lite bekväm av mig. Så att jag använder en sån här också för att filmen inte ska bli så vansinnigt lång. Så använder jag en sån maskin. Man skulle ju naturligtvis lika gärna kunna använda så. Men det gör vi inte. Jag har fel håll. Den här har en sån så att man liksom kan släppa på den som en vanlig spärrskaft. Jag har tre skruvar på den här. Vad gör det va? Där ja. Det ramlar ut rost här. Den sitter in här också någonstans. Där. Vill du inte ut? Det ska du. De här ska jag hålla reda på. Om man blir av med en sån här skruv så kostar en sån skruv 50 spänn. Så det finns alla anledningar att ta vara på dem. Sitter det fler? Nej. På vissa så sitter det en. Glöm det. Så. Jag ska bara flytta min guy här. Den var full av skräp. Inte helt oväntat. Åh. Den här ska vi naturligtvis fixa och det är inte alls svårt. Det handlar bara om att
men jag ska se om jag kan visa det. Här nere under så sitter det en fjäder och den behöver man smörja upp. Men allt det här ska lackeras och fixas till. Så jag bryr mig inte om att göra någonting med det nu. Jag bara lägger undan det. Då så. Så har vi den här killen. Jag bara funderar på hur vi kan komma åt och göra ett kompressionstest. Till att börja med så sitter ju tändspolen galet. För den går emot här. Här sitter två magneter här. Ska se om jag kan komma fram till dem. Aj. Vad har hänt? Där har vi två magneter. De skickar en signal till tändspolen som i sin tur skickar upp den till den här killen och så ner till den killen. Men det är en annan historia. Det är brytarspetsar på den här. Det borde det vara. Jo, det kan vara som så att den är konverterad. För där ska vara två sladdar på den. Vi plockar isär den och ser. Ska vi lägga den ner? Vad har vi olja i den? Ja, det har vi. Då lägger vi inte den ner än så länge. Så, de där två ska vi av. De håller den där lilla killen. Och det där är en fjärdedels tum. Om jag missar. Japp. Så, ska fixa en skål. Jag förstår inte var min magnetskål har tagit vägen. Jag har två nämligen. Och jag har bara använt en. Då borde det rimligtvis vara en kvar. Men nu är det inte. Det är lite fett märkligt. Ja, uppsan. Här har vi en magnetskål, så blir vi inte av med några bultar. Den där tillhör också motorn. Och den. Så. Frågan är om vi kan komma åt. Om vi släpper på tändspolen. Nu kan vi ju faktiskt kolla om den har gnista. För nu har vi ju faktiskt möjlighet att snurra runt den på ett lite bättre sätt. När inte den där snöret är så tokigt som det var innan. Jag har ett sånt där verktyg från Brix & Stratton. Och det är till för att lossa på den här. Och det är inte speciellt dyrt faktiskt. Det kan man ju tro, men det är faktiskt farligt då. Och så slår vi ju den åt det hållet. Eller slår, så har jag tänkt sätta på en borrmaskin. För att jag vill inte spänna den. För det här är en sån slag-tjufräs. Och den kan man bara spänna den. Uppen. Jag vill veta om vi har något nista. Och sen vill jag veta vad vi har för kompression. Så det vore ju kalas om vi kunde vrida på den där utan att den går igång. Håll lite koll på den killen nu. Nej, det är inget nist på den där. Uppen. Men det är ju bra. För då har vi något. Uppen. Då har vi något att pilla med. Då passar vi bara på att göra en kompressionstest igen. För jag vill veta vad vi har för ingångsvärden. För att vi ska sen fixa till den. För den hade dålig kompression och testade den i förra filmen. Så jag ska bara hämta en kompressionsmätare. Ska vi se vad vi fick. 50 PSI. Det var faktiskt vad jag själv drog den till också. Så att, det gjorde ingen skillnad. Ja, men det är bra. Då vet vi det. Då finns det ju tre varianter. Antingen har vi läckande kolvringar. Eller att de har fastnat. Läckande ventiler. Som inte stänger. Eller en brusten toppackning. Men det ska vi ta reda på. Nu kan vi ta bort den där för att vi ska inte kolla mer på nistan nu. Och det är också, det är den
9,32 delar. Vad har vi den? Nej. Där har vi den. Så. Det är 1/16 del. Den här får man inte bli av med. Den här lilla killen. För den är med till att kyla motorn. Så den vill vi inte bli av med. Så. Ska vi se om vi kan få bort den. Ja, det var ju du. Jag skulle ju tagit den där först ju. Vi ska se här. Vad var det för någon grej? Den här är ju väldigt lätt att få bort när man har den här. Och bara sätter man den där och så slår man på. Så slår man med en sån här. Om man har en sån. Han verkar ha fastnat. Kom så med dig. Ah. Den hade fastnat på axeln då därför. Det här är det skonsammaste sättet att ta av den här på. För att annars tar man sönder de här öronen där. Uff. Han var inget vidare den. Nå. Sen ska vi ha av den här svänghjulet. Och där finns också en avdragare. Den passar dock inte på den här. Men det finns ett annat sätt att göra det på som är betydligt enklare. Och som fungerar nästan varje gång. Jag tar en sån här kille. Hitta ett ställe som ser bastant ut. Helst inte på toppen av någon aluminium. Och eftersom aldrig är aluminium så kan det bli lite besvärligt där. Så pressar jag lite baklänges här. Sen tar jag en hammare. Så. Det funkar varje gång. Man kan också använda som man har en sån där majsel på lufttryck. Det är viktigt bara att den får den här lilla smällen. Den här noten, eller krysskil, eller vad det heter, den ska vara aluminium. Är den inte det så har man problem. Eller kan få. Så har vi här inne, jag ska bara göra rent lite där. För här inne sitter brytarspetsarna och kondensatorn. Och det tänkte jag att vi skulle försöka bevara. Skulle jag använda den här maskinen varje dag så skulle jag byta det här till en elektronisk tändspole. Men det ska jag inte. Så. Man brukar kunna sitta lite här för att man har någon sorts butylgummi eller lim där. Jag ska zooma in här på brytarspetsarna här. Och sen kan jag få undan det här mögen. Den faller ner hela tiden. Vi ska plocka av den strax. Vi ser. Här har vi brytarspetsarna. Kondensatorn och brytarspetsarna. Så finns det en nock här inne på den axeln. Som är som en typ en kam. Så varje gång den passerar, jag ska se om vi kan få den så att passera. Så ser man där på brytarspetsarna. Ja, det ser man kanske inte, speciellt inte när mitt finger är i vägen. Det är inte mycket de öppnar. Men det är de som gör att blixten går, eller att nistan går. Ofta så räcker det bara med att öppna de här. Så.
När jag står så här jobbar, så jobbar jag lite från fel håll. Det är bara för att jag inte vill vara i vägen för er. Som det ser ut som om att jag liksom inte riktigt har någon koll. Så är det därför. Här. Fäller man upp den och så slipar man på den toppen på kondensatorn. Och den här, det här platinet som sitter här på brytarspetsen. En liten tunn fil eller sandpapper eller någonting. Men nu ska vi ju ha bort det här för vi ska plocka isär den här motorn. Jag tror inte det behövs att plockas helt isär egentligen, men nu vill jag göra det ändå. Så, den sitter också med en fjärdedels tum. Så. Så kan man ta av den och så brukar det vara en sån här, ja det är det också på denna. Det är en sån liten fjäderchauffräs som man trycker ner. Jag ska säga. Så. Jag zoomar ut där igen. Så har vi en snabel här som går ner till dömans, eller som kortsluter tändspolen. Och så har vi vår tändspole här. Och som sagt, ska man använda den här frekvent så kan man byta den här till en elektronisk och så sätter man bara igen det här. Och stoppar ner en fnul i det där hålet. Och så täpper man igen den här springan här uppe. Men jag tänker att vi ska fortsätta använda vår kondensator, men möjligen köpa en ny. Yes, då är det klart. Då vänder vi den om. Ska vi riva toppen? Ja, det tycker jag vi ska, för då kommer vi in till själva ventilgojset. Och ventilgojset tror jag har en stor betydelse för funktionen på den här. Eller rättare sagt, att den inte fungerar. De där inga är... Vart tog den vägen? Där. Jajamän, det är den där 7/16-delar. De här kan sitta något så infernaliskt. Men där hade vi tur. Hoppsan. Värmeskölden. Därför att den här sitter ju vid sidan om förgasaren. Så man försöker hålla värmen borta från förgasaren. Mm-hmm. Massa bråte. Ja. Och med toppen. Och där ska vi ha en sån. Och det är storleken större än halvtum. Nej, det är halvtum. Så. Och det är likadant här. Många vill kanske hävda att man ska ta de här för hand. Det tycker inte jag. Därför att min erfarenhet säger mig att det är större risk att de går sönder om man tar dem för hand. Än om man tar dem i maskin. Värt att tänka på det är att jag har för mig att de tre som sitter här är längre än de andra. Två. Ja, de tre är lika långa. Så är de här kortare. Och det är de alla. Så. Likadant här. Var redan de här skruvarna? Det kostar. Om de försvinner. Topplock. Jack. Cylindern är fin. Jag tar bort det här. Ska vi se om jag kan få en vettig vinkel på det hela. Här har vi ju ventilerna. Och nu ska det bli intressant att se. Den flyttar sig. Det är avgasventilen, den lilla. Den flyttar sig också.
ingen tvekan om att det är sot under de där ventilerna. Så det ska vi göra någonting åt. Inget sidoledsklapp. Jag tänker vi gör så här, vi ser till att stänga de där två. Där. Och så ska vi skrapa av det här och så blåsa rent här så vi får ut det värsta så vi inte skickar ner en massa nysmuts där nere. Det här är den gamla typen av topppackning. Och den ska man vara rädd om för den kan man återanvända. En mindre tid. Här gäller det att vara lite försiktig för att vi vill ju inte repa. Vi vill ju inte repa den här ytan här. Där packningen ska ligga. Jag tänker att det här är lite lättare nu när den sitter så här. Man får skruva av den här kåpan också. Den sitter där med en sån kvarting. Det här ska vi ju lägga i tvättbaljan sen. Men kan ta det värsta. Man kan köra lite försiktigt med en stålborste här, men helst inte. Jag har sån här packningslösare som kan ta den här gamla packningen. Ska vi bara ta och blåsa rent då? Om man tittar på, när man kan se det där, jag ska se om jag kan lyfta den så. Jag går och hämtar lite lyse här. Så. Kan man se, oj, ser man någonting där? Nej. Där då? Nej, kanske. Det är någon som har kört en honare i den. Det är en sån slipsten. Det är några små, små repor i cylindern. Men ingenting allvarligt. Vi kommer hona den en gång till, bara lite lätt. Ja. Då tar vi och rycker av på gasaren. Och här är ju sån här. Den här är ju ganska enkel, den här pulsarjetten. Men annars på de här så brukar det finnas en hel uppsjö av sådana här. Det är en liten, liten fjäder där. Oink, oink, oink. Ser ni något förresten? Den här kan man, det är en S-lås här, det är S-lås där. Så man är tvungen att vrida för gasen för att få loss det där. Så att vi väntar på den här. Och den skruven är inte så farlig att komma åt. Den där nere däremot. Den är inte lika enkel. Men! Vi ska nog reda ut det också. Så. Har man då lite flax. Kan man skruva det resten för hand. Jajamän. Så. Så har vi den där fulingen som sitter där nere. Om man inte kommer åt den på något annat sätt så kan man i alla fall göra så här. Alltså bara ha en mindre mejsel. För den ser ju likadan ut som den här killen. Håll tar den där. Så. Han har en sån kryss i sig. Så att man kan få in skruvmejseln så här. Om man har en mindre skruvmejsel. Jag tror att det finns ett Briggs & Stratton-verktyg för det där. Ska vi se om vi kan få in den där. Så. Och så får man väpna sig med tålamod. Och det är därför jag tog av allting annat först. För så är det ingenting i vägen. Hallå. Hej. Är du upptagen? Nu kom frun och sa hej. Hej skatt. Hej. Aha, du spelar in. Ja. Jag ska renovera den här motorn ju.
Ja, du har att göra. Ja, det är kul. Det här älskar jag att göra. Men jag fattas ju någon som håller i kameran ju. Jag har inte blivit tillfrågad. Gör din plikt. Nej då, det är lugnt. Det är nästan bättre att den står still. För att det blir lätt att klippa sen. Jag kanske blir arbetslös. Nej, det gör du inte. Du behövs. Men just i det här fallet så är det faktiskt lättare. Och så drygt för dig, det här kommer ta fler timmar. Nej, det pallar jag inte. Nej, jag förstår, det ska du inte gå. Jo, för jag trivs och umgås med dig, men det finns nog trevligare tillfällen att ta tillvara på. Ja. Ja, jag tar vägen runda i skogen nu. Yes, det är gott. Hej. Ha det, hej. Ibland så brukar man liksom ha lite tur att man kan peta till den där, men kunde man inte här. Och bara för att det ska vara extra besvärligt så sitter ju den här hårt. Den andra kunde jag skruva med fingrarna, men det kan man ju naturligtvis inte med den här. Själva den är ju en 3/8. Det var ju faktiskt lätt att ta den med den här. Ja, man kommer liksom inte åt den här gaffeln. Kommer åt, men den kommer inte åt då. Nu ska vi se, nu släpper han. Kolla! Yes, kolla! Jag sitter en bull till sen som vi ska ha bort för att få ut den. Men så, nu är han ute. Sitter en packning där. Satt en packning där. Bort med den. Så har vi han nere. Under. Okay. Här sitter en likadan. Då var den borta. Sen kommer vi till det här S-låset. Och det är ingen som helst bekymmer att plocka av det. Man ska bara se till att... Ska vi se var vi tar det för någonstans. Vi vinklar den där så. Och så, förresten, innan vi gör det så ska vi ha bort den lilla fjädern. Jag vet inte om man kan se den, men det sitter en liten fjäder där. Den trycker vi bara ut där så att den inte går sönder. Och sen tar vi bara, just det, det är en där nere med. Jag ska bara hämta en tång. Det här är en suverän liten tång från Lidl. Den har jag väldigt mycket användning av. Så, och så ut med S-låset. Så, ut med dig. Så har vi hela den här samplen ute. Så den lägger vi åt sidan. Alltså det här är så sanslöst roligt att skruva med. Så. Vevhusventilationen. Och innanför där så sitter ventilerna. Den här brukar man få göra rent ordentligt. Den är så svår att göra ren. Det brukar sitta så mycket skräp på den. Och den är så liten så när man ska hålla den i handen sen så blir det besvärligt. Vi ska bara av den här också. Det här är till gasreglaget. Vissa Briggs & Stratton-motorer, och det har jag nämnt innan också. De har en flärp som sitter här vid hjulet, vid svänghjulet, som, där svänghjulet blåser på den flärpen och så justerar den gasen med hjälp av den blåsten. Men det är inte denna pulsatjets-tjupräsen. Ja, den får ut i tvätten sen. Så! Då är det... Kan vi se vad jag har lagt? Den lilla killen. Där. Innan vi släpper på där ska vi ut med oljan, kom jag på. Men det var den där vi skulle ha bort ju. Lite ofokuserat. Nu jag är så sugen på att skruva med den här. Så att det går lite för fort fram. Det här är liksom inget
rocket scientist projekt. Så. Den sätter jag ihop igen den här. För den vill jag inte bli av med. För den här sitter bara på de här motorerna. Vad jag vet. Så här inne sitter en liten låsring och en fjäder. Eller en, vad heter det? Bricka heter det. Den lägger vi. Där. Och så tar vi den där lilla lås. Lite tång. Återigen min räddning. Så. Vi ser så inte den far iväg. Ner med det där. Då så. Var var vi? Den. Och för att få ut den. Då ska vi ut olgan. Och olgan är. Här. Sitter också en avscening förresten. Alltså, ner lite där, så. Man kan ju tappa oljan där, men man kan också bara hälla ut den där. Och det är just den där hälla varianten som jag tänker hänge mig åt. Här är 0,6, uppsi, uppsi, uppsi. 0,6 liter den här. Det är det nästan alla Brix och Straton. Förutom de som är 1,4. Tung. En halv liter underbar fräsch olja. Nu så. Kan vi plocka av den. Hatten. Och var la jag den? Där var den. Det är 7-16 delar. Jep. Anledningen till att allt är vitt, det är att Brix och Straton målar den med förgas och allting på. Det kommer jag inte att göra. De här skruvarna är lite speciella. Men om man ser det. De har liksom en spets. Så de ska vi vara reda om dem också. Sen har vi den här killen. Hallå, ingen olja här. Det är vevhusventilationen här. Och här inne sitter, ser ni? Där. Sitter ventilerna. Och de ska vi ut. Men det kan vi göra sen. För jag tänkte dela på motorn först. Och då ska vi göra av den här rackan. Får vara något med en avdragare här. Jag har beställt en ny avdragare för jag har ingen bra. Tror ni den kan räcka? Den ser lite klen ut. Jag har beställt en ny avdragare för att jag har aldrig riktigt haft någon bra avdragare. Faktiskt. Vad har vi här då? Här sitter den här geting jag pratade om i förra. Nej. Ska vi se. Nej. Jag tror inte på det här projektet. Vi ska ha en större avdragare. Frågan är. Just det. Så är det ju. Här nere bakom. Ska se. Här. Nere. Så sitter det en sån pilotbult. Eller pinobult tror jag det heter. Och det är en. Ser man det? Nej. Kanske, jag vet inte. Det är en insex i alla fall.
Och det är nog inte bara insex, utan det är tum insex. Eller inte nog, det är tum insex. Det går med metrisk också, men ibland sitter de här. Alltså de är rostiga. Och när man då kommer med en metrisk som inte riktigt passar, så det är stor risk att man drar sönder dem, och då har vi problem. Om inte får, så då. Ta lite rostlösare. Det här borde jag ju förberett. Och smörjt på sånt här igår. Men nej, det har jag alltså inte gjort. Ja, vi reder nog ändå. Jag undrar om det är en kolvring som har gått på den. Det där ljudet kändes konstigt. Det ger den lite som där som har lite att leva på. Nej, det var ju inte det. Det var ju den där rackan. Vad sa vi till den? Ta den från sidan. Så. Yes! Den gav sig. Det är en sån här spetsig bult. Med den där inne. Snälla, i det du också. När jag gör sånt här. På mopeder och på gräsklippar och sånt, vad jag nu än gör. Så ser jag till att den här hamnar ordentligt. Jag lägger hela lite extra tid på sig till att den går ända i botten. Än att bara försöka. Ska vi se. Nu är den ända nere. Yes. Skulle den vara för tjuskallig så hade jag värmt på den. Då brukar det ge sig. Sitter det två eller tre? Sitter två. Ja, att ge, hoppas på att den skulle vara lös, det var nog... Jag hoppas för mycket. Skicka ner lite sån här. Men jag hittar en avdragare. Jag har ett par sådana här tvåbensavdragare. Men de är inget bra. Dels på grund av att de är ledade. Det är bättre när de kör på en axel. Och de är ju väldigt stora. Utan den här lilla. Passar bättre kanske. Vad säger den? Den kanske är lite bättre trots allt. De här är från Biltema och de funkar i nödfall. Men då ska nöden vara stor. Förvisso så tror jag den här är 300 år gammal. Ungefär. Det var nog från innan Biltema uppfanns. Så. Lite tur så går det där. Jag skulle ju hellre vilja haft 3 eller 4 armar. Men det kanske går. Ja då. Om man bara får den en liten bit åt gången, så kan man göra så här. Att man tar bort den igen. Och så ger man den lite mer smörjelse. Och så knackar man ner den. Då tar den med sig smörjelsen ner där och så kan den glida på lite bättre. Det hade jag inte behövt här, för den släppte ju rätt så enkelt till och med. Oj! Och du nu hamnar på sniskan. Så. Tack Biltema! Och när du drar den nu så kommer den bara flyga upp. Så. Och det är på grund av den där oljan man skickar ner. Om man jobbar på en motor, det är ju lätt att få reservdelar till den här. Men jobbar man på en motor där det inte finns några reservdelar,
så vill man ju gärna att det här ska komma av i ett stycke. Det vill man ju ändå. Men så han tog med sig oljan hela vägen ner. Gott! Då var det klart på denna sidan. Sitter det en prysskil. En not. Som jag kallar det för. Så. Gott! Då var den av. Den här killen, det var den jag försökte skruva när jag skulle ha bort den här kåpan. Det tillhör inte en Brixa Stratton egentligen, utan det är någonting som är monterat för den kåpans skull. Så den måste man komma ihåg att sätta dit innan man... Oj! De här... ska jag säga... De här... Den här är viktig därför att den kanten är där var den plåten glider på. Så det är viktigt att man inte blir av med det här. Och då kommer den att sitta och skramla. Så. Så. Ja. Nu är vi snart där. Yes. Den oljan där är inte en läckande packning, men även om det hade varit det så spelar det ingen roll, för ska ändå bytas. Men det är den oljan som jag sprutade ner. Det här är en riktigt bra olja, den kommer från Speedparts. Ja, den kommer ju från Loctite naturligtvis, men det är de som skickar den. De skickar faktiskt den av misstag, för det var något annat de skulle skicka. Men det gör ingenting, den är superbra. Det här är märkligt. Det funkar inte riktigt som det ska. Men själva oljan är grymt bra. Ja. Då är vi snart nära ett oljebad, höll jag på att säga. För när vi plockar isär den här så kommer den sista oljan ut. Den sista smörjelsen som det så fint heter. Ska vi se om vi kan lägga den så ni kan vara med här. Ser ni något? Ja. Då har vi de där killarna. Och det är en sån där inga... 3/8 del, va? Eller? 7/16 delar. Så är det, ja. 7/16 delar. Det är likadant här. Man ska hålla koll på det så de här inte är olika långa. I så fall tar man en pappskiva så ritar man upp den här. Och så sätter man dem i den pappskivan. Så vi börjar där. Lika lång. Kolla den skrämt det var på den. Usch. De är lika långa allihopa. Ja. Gott. Motor eller vad heter det? Kåpa av. Packning, den ser hel ut, men jag tror man kan köpa en sån packningssats. Eller det vet jag att man kan. Här har vi Motorius. Tittar man på oljan här, ska se om ni kan vara med där. Den är fortfarande tung. Där. Så är den svart, den är inte grå och den är inte metallaktig. Hade den varit grå hade det kunnat vara vatten i den. Det är ju kanske inte så troligt. Men den kan också vara grå utom metall. Om något av dessa lagarna har gått sönder. Visst är det slätet, men så slätet. Det är alltså riktiga lagar i den här. Coolt. De lite nya modellerna, de har bara ett lager i själva... Vad heter det? I den här. Så sitter det bara som en sån här skena här.
Eller alltså en lagarbana, men det sitter inget lagar utan det glider bara. Det här är ballt. För att få ut vevpartiet så måste man ha ut den. Och vi börjar med att släppa på de här. Det är ju, vi ska se om man kan se det där. Men det är ju, här kommer ju vevstaken som går upp till kolven. Och den hänger i de två skruvarna som sitter där. En på var sida. Så vi lossar på dem. Och så skickar vi upp stäm eller kolven. Och sen så tar vi av överfallet. Och då ramlar den också ner. Det är ju den där vispen som jag snackade om. Sen, eftersom lagret här sitter i vägen och jag har ingen avdragare för det, så får jag inte ut det där hjulet. Så att jag måste liksom övertala den lite åt gången. Så att vi plockar av den där. Ser ni någonting? Inte det minsta. Det sitter två sådana låsbläck där som håller bultarna så de inte släpper. Och då måste man bara ge en liten kyss. Här vill du inte upp. Det ska du. Så, han gett sig lite grann. Så. Och den loss, den ena eller. Då, nu kommer vi åt att sätta på en topp på den. Det är den här, om inte jag missminner mig. Jajamän. 7/16 delar. Men nu är det dessvärre så att jag inte kommer åt med någon maskin. Så det jag gör nu är att jag släpper på det överfallet där. Och det brukar inte sitta speciellt hårt. Det ska inte sitta speciellt hårt. För att det där låsbläcket håller ju möget. Det är otroligt. Den här motorn är från 1969. Alltså den är så fin inuti. Det här är en suverän bra kvarn alltså. Så, det var de här flärparna som jag knackade ut. Hoppan. För att de sitter och låser över bulten som den ramlar av. Ja, då ska vi bara ha bort lageröverfallet. Upsi, upsi. Så ser det ut. Och jag hämtar lite papper. Så. Det var lite spår i den faktiskt. Jag ska känna med nageln om hur djupt det är. Ja, lite är det. Det är ju sannolikt på grund av att man har slarvat med oljebytena. För en sån här Brixer Stratton-motor, den är nästan omöjlig att ha ihjäl. Men slarvar man med oljebytena så får man förr eller senare problem. Så är det bara. Ska jag bara komma åt här och peta upp. Ska jag visa vad det är jag håller på med alldeles strax. Så, där kom kolven. De sitter helt perfekt. Ibland så kan de här fastna och då tätar de inte ordentligt. Den är lite worn där också. Kanske skulle försöka få tag på den annan. Nå. Nu borde vi kunna dra
vevpartiet ut och få med oss kamaxeldrevet. Så. Så. Nu vill jag inte riktigt gå händelserna i förväg. Jag har också fett i vägen. Ser ni något? Det här, den här är kamaxeln. Ska jag ta ut den försiktigt så att ni får se. Ser ni det att ventilerna står? Det är inte ventilerna utan stötstängarna står uppe på. Alltså så här. Och det är de som trycker upp på ventilerna här uppe. Så. Det är två stycken. Och så har vi själva kammen här. Det är de som styr ventilerna upp och ner. Det är väldigt viktigt att det här hamnar i fas med varandra. Det skulle man ju kunna märka upp innan man plockar isär det. Men det behöver man inte för att det sitter en kille här. Där. Ett prick. Och när man får av det här lagret så sitter det en motsvarande på det. Så att man får dem till att gå rätt. Vi har ut den här. Den är jag väldigt spänd på att se. Den ser ut och har fått en och annan tjus alltså. Frågan är om det är för mycket. Han har gått varm. Dålig olja. Dålig olja eller ingen olja. På denna sidan är det bara ett lager. Det är en sån där lagerbana som jag snackade om innan. Där. Men på den här sidan, men det är klart. Det är ju den sidan som ska driva det tunga hjulet. Det är klart, där måste man ju ha ett lager. Här har jag. Ta ut den där. Kan vi få ut den? Oj! Så. Så ner med den. Då var den motorn isärplockat. Nu ska den bara göras ren och så ska vi inspektera den. Och det blir nog lite svårt att filma det. Det är ingen metall. Lite grå är den. Ja, det är frågan om att. Jag tycker det ser ut som om det är lite revor i den här. Man kan nästan höra det. Där sitter en packning här. En sån här inga. De här ska ju bytas så jag bryr mig liksom inte om att vara rädd om dem. Jag har en speciell tång, faktiskt en Volvo-tång. Eller mejsel som man trycker in bakom och så. Men den hittar jag inte gå och hämta. Den här lilla killen som sitter här. Den. Oink, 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 oink. Det är den som trycker upp på brytarspetsarna. Det är en otrolig sinnrik och enkel konstruktion. Och det håller forever. Men det där lagret. Nu ska den här motorn ju inte ut. Det är ju ingen Formel 1 motor. Den ska ju inte ut och skörda någon av mer åkrar, höll jag på att säga. Så att det går nog att skruva ihop den, men det där är ett bränsfall, så den är lite väl sleten. Och det ser man ju också på den här. Det här är ju stål. Det här är aluminium. Aluminiumet ger sig alla gånger först. En dålig oljebyte. Den är rätt okej här faktiskt. Det här är bara en standardlager. Men det var faktiskt helt okej. Frågan är om det är original. Ja, sist. Ventilerna. Och här ska den goda dansken väpna sig med tålamod. För det där kan vara det elände. Där inne sitter fjädrarna. Och de kan vara lite besvärliga att få ut. Man kan inte använda en vanlig
sån här. Detta är Brix och Strattons egen, till och med den är besvärlig. Det handlar om att få in den här så högt uppe som möjligt, så jag kan låta bli att vara i vägen. Så. Och så vevar ner han här. Det är lika roligt varje gång. Jag ska visa sen varför det här är så roligt. Eller rättare sagt inte är så roligt. Så, nu fick jag tag på den. Så. Här har vi förklaringen. Detta är ju fjädern. Och i den så sitter den sån här. Så kommer ju ventilen där. Och så låser den där. Och det där kan vara problematiskt. För att man inte riktigt kommer åt med de här. Sen är det bara att släppa på dem. Så. Vi kan ta det samma. Eller den andra. Det här är nästan ett måste. Det går att ta dem med en skruvmejsel också. Om man har tålamod. Utöver det vanliga. Så. Så. Kolla den här banan. Det är ju inte konstigt att den inte har varit tät. Nu är den här motorn fullständigt särplockad. Kolla här. De här banorna här. Man ser det som är blankt där. Det är ju ventil. Sätet. Den här ska i alla fall vara jämn hela vägen. Insug ser rätt okej ut. Avgas är ganska mör. Så det ska vi slipa in så småningom. Om vi nu ska behålla den här motorn, vilket jag tvivlar mer och mer på. Det jag tittar efter här inne, för den som undrar, det är revor i cylindrarna. Jag vet inte om man kan se. Men det är revor där. Men de är liksom inte våldsamma, så det är ett gränsfall. Ja. Vi har en enda sak kvar. Brytarspetsarna. Och det är en kvart tum. Och vi faktiskt tar den med spärrskaft istället för maskin för en gångs skull. Det här är ju så fina små skruvar så att man ska tänka sig lite för vad man gör så att de inte drar sönder några gängor. Så. Ja, de ser ganska fina ut. Ja. Och sen är den där lilla fnutten. Den. Så. Den får vi också ta reda på. Lägger vi där. Då var det slut. Jajamän. Ja. Då var motorn isärplockat. Jag är tveksam till hur vi ska göra med den här. Och det är inte så mycket de här små reporna. I cylindern, för det kan vi hona bort för det sitter bara precis i ytan. Men det här. Ja, fast det är inte så farligt det hela. Det ser värre ut än vad det är. Jag tror att den får duga den här motorn till oss. Nästa gång ni ser den här. Så är den rengjord. Och så kanske vi ska ta och måla den. Slipa in ventilerna. Sätta ihop den igen. Jag vet inte riktigt vilken ordning vi ska börja.
Men det är inte svårt att plocka ner en sån här motor. Och det är faktiskt inte speciellt mycket svårt att sätta ihop den heller. Det är faktiskt förvånansvärt enkelt. När det kommer till ventiljusteringen sen så är det lite mer problematiskt än på en bil. Därför att du har inga skruvar så du kan höja eller sänka ventilen. Utan har ventilen blivit för kort, då är den för kort. Du kan inte förlänga den endast genom att fräsa ner lite till. Så att har du liksom fått den mycket för kort så är det klippt där. Så att på det sättet är de lite känsliga. Och just den här motorn är känd för det. Att ventilerna fastnar här nere i styret här. Som sitter där. I hålet. Men det var allt för denna gången. Nu ser jag ut som ett slagfält. Det är inte klokt. Och jag har lyckats stöka ner på en halvtimme. Eller vad nu har tagit. Jag hade nog tagit mer. Det var allt. Har det gått så länge. Så ses vi snart igen. Och då ska vi skruva ihop den här kanske. Eller måla den. Eller någonting annat. Eller så börjar vi med själva maskinen. Jag ska beställa lite reservdelar. Har det gått så länge. Ses snart igen. Till vippen.